bästa med hör, det är nog att vi har en väldigt varierad natur, allt ifrån åkerlandskap till rena skogslandskap, lövskogar. Och så har vi då en väldigt, inte hemtjänst utan vården överhuvudtaget verkar fungera bra. Jag ser bara positivt med att bo i hör faktiskt, man slipper stadsträngsel och sånt. Fantastiskt. Ja. Överallt så träffar man på väldigt trevliga och njutbara människor faktiskt. Ja. Nej, men det är för att det är mina gamla trakter, det är ungefär det. Du känner dig hemma? Ja. Ja. Mm. Ja, men som lantbrukare tycker det är underbart. Varför det? Trakt. Är det, ja, men det är hela det här fina landskapet som är varierande. Har vi mellanbygden? Nej, ja, men den är duger gott. Den är blandad, men den är helt okej. Okay. Jorden duger gott. Om man tycker om sten. Det var ett bra citat. Ja. Det bor så trevliga människor här. Såklart. Ja, ja. Och naturen är fin. Ja. Sjön, Ringsjön. Deras vandringsleder. Ja, okej. Okay. Mm. Det är väldigt fint och vackert. Är det den runt sjön då? Det är runt sjön och inne i skogen och på alla håll och kanter nästan. Ja. Ja. Folk som bor i Tjörna verkar trivas väldigt bra i Tjörna. Ja, jag har inte bott där så jättelänge, men det gör de nu i gamlag. Det är nog naturen, alltså mellanbygden. Lite vatten och lite skog, lite betesmarker. Att det är framförallt det för att det är så otroligt varierad och fin natur. Just att det ligger så här på brytpunkten mellan risbygd, skogsbygd och mer slättbygd. Alltså man får så mycket variation och så har man ju sjöarna också. Skåneexpressen, den går väl så ofta som tågen genom hör, så att tänk inte på att det är så otroligt bra kommunikation från den södra delen av kommunen till just Lund, Malmö och Kristianstad. Åh, fina naturen. Såklart. Ja. Alltså, alla trevliga människor som vi har. Såklart. Vi har ju tur, vi har fått massa nya grannar och alla det är unga, trevliga människor. Jaha. Jag har bott hela mitt liv, jag är några år gammal och skulle jag säga att det är rätt lite kriminalitet, framförallt de sista åren. Nej, det vet jag inte. Jag tycker det där jag bor är ju väldigt lugnt. Ja. Naturen är fin. Naturen är fin. Det är många som säger naturen. Ja, ja. Mm. Vi har alltid trivs väldigt bra. Det är stor och tomt. Ja. Ja. Vi har trädgårdsland och vinbärsbuska och mycket fruktträd och sånt. Ja, det kan inte vara bättre. Vi har bott här sedan 1970. Närheten till naturen. Närheten till? Naturen. Naturen, ja. Det svarar många. Ja, nej, men det är det. Vi har ju skog och mark runt omkring som är lättillgänglig också. Just det, just det. Och du håller med din partner förstås? Ja, men det måste jag göra. Ja. Absolut. Ja, men skogen, naturen, Ringsjön. Mm. Det är kärleken som lurade hit dig. Absolut. Ja, det brukar vara det. Är du lite expert på det, släktforskning? Nej, det ska jag inte påstå. Jag har mer amatur och så har jag pysslat lite med det och, ja, okay, och så vidare. Jag har lärt mig ett och annat på vägen naturligtvis, men absolut ingen expert. När du går in framför folk och du är din sons pappa, känner du ingen press på att du måste vara jätterolig då? Nej, jag kommer inte vara ett dugg rolig. Det kan jag lova. Nej, inte alls. Inte alls. Nej. Ni har fullbokat och 15 till på listan som ville komma. Ja. Helt otroligt. Ja. Och sen hittade jag den här. Ja, den är vi stolta över. Ja, det borde ni ju vara. Jajamän, ja, det är det. Så ikväll har ni föreläsning, men ni har andra saker också som ni arrangerar, som till exempel? Ja, vi har ju, nu ska vi se, vi ska ha nationaldagsfirande har vi varje år i samarbete med Snorås idrottsförening. Ja. Det är ju lite så att vi har ingen egen lokal, så därför så samverkar vi så mycket vi kan med både föreningar och verksamheter runt om i bygden. Mm. Vi har hemvändardag tillsammans med kyrkan. Ja. Och sen har vi ju vår konst- och hantverksmässa. En gång om året har vi den ett par veckor före första advent i kyrkans hus i Boforkloster. Ja. Men hur blir man så här poppis? Ja, men jag tror det är... Har du något knep? Nej, det är inget knep, utan vi har nu byggt upp det under många år. För utöver det här så har vi ju då 4-5 gånger under året så har vi ju en sån här bygdeafton. Ja. Eller kulturkväll. Och då är vi ju här på Hova Gästis nu sedan 2014. Mm. Innan var vi i församlingshemmet i Snorö. Men när vi flyttade hit så
blev det ju ett enormt uppsving. För det är ju inte utan att naturligtvis både hur var gästis, den goda maten och atmosfären. God mat hjälper. Ja, och så tillsammans med då att vi har bra och omväxlande program ju. Ja. Så att som nu ikväll så har vi släktforskning och så har vi något annat en annan gång. Hur många medlemmar har ni? Idag har vi 416 medlemmar. Och vem som helst kan bli medlem? Absolut. Fast de bor i Jokkmokk? Jajamän. Ja. Och vi har en del medlemmar som inte, kanske inte bor i Jokkmokk, men som... Nej, men det är ju alltså många som inte bor i vårt närområde, ja, som också är medlemmar. Men det där höga medlemsantalet kan väl också bero på att du är så himla trevlig, Gull? Jag ser hur du tar hand om alla. Ja, men jag är ju inte ensam. Vi har ju en otroligt engagerad och, ja, verkligen kompetent styrelse. Men om jag frågar dig samma fråga som jag frågat alla andra, vad tycker du är bäst med att bo i Hörs kommun? Vad svarar du då? Det är att bo i södra Ringskjorten. Absolut. Kan jag